Nästa steg är att bygga ett spel där vi med en båt kör längs en farled utan att vidröra kanterna. Vi ska börja med att skapa en egen sprite. Och nu blir det en väldigt liten en. Och vi ska börja med en fyrkant. Och med omformarverktyget så kan vi ge den lite typiska båtformer. Så här. Och den ska vi styra på samma sätt som tidigare. Vi väljer då mellanslagstangenten trycks ner så ska någonting hända och vi vill ha en rörelse, till exempel 3 steg. Och jag ska prova hur det fungerar. Och det fungerar riktigt bra. Men jag vill också ha möjlighet att styra den. Här kunde man förstås använda sig av piltangenter, men jag ska prova ett annat sätt. Och här har vi peka mot muspekare. Och då fungerar den så här. Jag håller ner mellanslag och med muspekaren så styr jag. Alltså visar en punkt som båten tar sikte mot. Som följande steg ska vi göra upp en bana. Och jag väljer bakgrunden och bakgrunden här. Och som färg så ska vi denna gång välja svart. Och så ritar vi. Så här. Och vi ska testa hur det går att köra längs den. Och det går rätt så bra. Och där ska vi ha fått lite minuspoäng. Nu måste vi alltså då igen skapa en variabel som ska mäta hur många gånger vi går på grund. Och vi kan också denna gång kalla det för poäng. Och för att varje gång kontrollera om vi vidrörde det svarta så går jag igen till kontroll och lägger till om vi vidrör det svarta så då lägger vi till poäng. Eller drar bort poäng. Då ska vi gå till känna av. Och vi vill igen kolla om vi vidrör färgen. Och det svarta. Och om så sker så ska vi ändra poäng med -1. Vi alltså drar bort poäng varje gång vi vidrör kanten. Och här blir det många minuspoäng. Nu kanske vill jag använda en annan hastighet och då kan jag högerklicka på det här blocket och kopiera. Så jag har 2 likadana. Nu kan jag byta ut att vi kanske inte använder mellanslag utan vi använder 1 för att ha en långsam hastighet. Och vi har 2 för att ha en snabb hastighet. Och nu när jag kör så håller jag antingen ner 1:an eller 2:an som går lite snabbare och jag kommer till en kurva så byter jag om till 1:an och 2:an igen. Och där gick det inte så bra. Och där kom jag i mål.